Det ska vi ha en äh, svensk säng, en äh, en drickevise tror jag det är men äh, den känds som också som bönesång på dansk men äh, här kommer den på svensk. Gubban Noah Gubban Noah bar in heras man när han gör arken planterar han på marken mücker vinja mücker vinjare det han gjorde han han väl visste, han väl visste att en människa var törstig av naturen som de andra djuren. Därför han och därför han och vi planterar här. Gumman och ack, gumman och ack, var en hedersfru hon gav man sin dricka fick jag sonnen flicka. Gifta jag mig, gifta jag mig just på stunden nu. Aldrig sa hon, aldrig sa hon, käre Fanunu. Oh, no. Ser i dig kruset, ner ruset. På det andra, på det andra lätt hon gubben få. Då var lustig, då var lustig på vår gröna jord. Man fick väl sin bästa, ringen Torsten nästa. Sa då plängda, sa då plängda vid Bor. Inga skålar, inga skålar gjorde av besvär. Då var det läran, jag ska ha den äran. Nej, i botten, nej, i botten drack man ur här. Skål!